Ja, det här är ett väldigt... Jag beklagar att det är så lite publik här. Det är väldigt mycket mindre än det är vanligt. Det är okej. Det är okej. Fast vi har spelat för så här liten publik många gånger också. Mindre? Ja. Ja, någonstans måste ju börja. Vi har... Dere kom alltså... Dere är här idag med helikopter. Det gick tyvärr inte på grund av vädret, men Och det gick inte? Nej. Okej, så allt det vi har hållit på så väldigt med helikoptret och att det skulle landeplats och sånt. Precis. Men det gick inte då? Nej. Vi Vädret. ska jogga bort till Friends. Så vi lämnar den här till dig, så kan du ta Vi har en en sån här tandemcykel för 3. Ja, det var... Jag ser det. Jag såg för mig det var så glamoröst att det skulle komma in med helikoptret och vi skulle kunna... Okej, ska vi se, de har ändå på. Vi hade... Alltså, poängen är vi har haft helikopter en gång förut. Och vi hörde det. Ja, men vi har haft det med David Guetta som var här, som också är DJ, väldigt känd DJ. Så jag trodde det var en DJ-grej. Ja, men när vi hörde att han hade gjort det så kände vi att det var lite tråkigt. Liksom. Ja, just det. Så vi ville ta någonting annat. Vi försökte lite tidigare i det här programmet idag så försökte vi att förklara tittarna vad är house. Ja, Väldigt svårt. det är till och med svårt för oss att förklara. Tror jag. Alltså, om man kollar upp förklaringen på internet så är det från 80-talet disco soul som blandas upp med elektroniska element som spelades i en klubb som hette The Warehouse. Och där fick det namnet house ifrån. Men för oss är det någonting som låter dunch, dunch, dunch. Precis som de sa på TV. Ja. Så du ville förklara det ungefär på samma sätt? Ja, på samma sätt. Men dere spelar inte instrumenter på, bara för att... Alltså vi gör ju musiken på datorer så på sätt och vis spelar vi alla instrument. Precis. Men det är det vi kan inte spela gitarr så här eller piano så här. Men vi sitter och programmerar det så här. Så dere kan inte spela något instrument? Visst är det Nej, måtta? inte egentligen. Alltså, inte på Vi är klassiskt lite sätt. självlärda. Vi är lite självlärda. Ja, okej, så dere kan lite... Några melodier kan vi. Ja, för jag är helt säker på att väldigt många av våra tittare vill tänka sån, hvis dere säger att dere kan spela något så är det väldigt sån, ja men då kan spela. Någonting kan vi. Vi kan ju spela, det tar ju bara längre tid. Liksom. Ja. men i grund och botten så vill dere si, är det egentligen datanörder alltså med en sans för en rytmesinne. Fortfarande datorn. Är det hvis vi ser på dere live, vi står några bilder här nu live. Är det hur live är det? Egentligen är det sån, är det tryck play och så står man där? Ja, inte riktigt. Så här kan man säga lite grann. Det är ungefär som att förbereda maten. Lite. Det är, vi förbereder våra sätt, annars går det inte. Allting är cueat, liksom. Alla ljus och alla effekter som kommer, alla fyrverkerier måste ju komma på rätt ställen. Så det är ungefär, man förbereder maten, sen när gästerna kommer så lagar man den. Så det är mästerkocker på ett sätt? Ja, kan man säga. Och så står, så vad gör dere då rent sån, när det står bak, man ser det står bak med vi spelar ju låtarna efter varandra. Ja. Och lägger på olika ljud och effekter och a cappella och loopar och har så filtrerar ner och sånt där. Så att det Men det är väldigt mycket, jag förstår, men det är väldigt mycket lyd. Och hur kommunicerar det när det står där? Hur blir det eniga om? Vi har övat upp några tecken längs åren lopp. Ett är typ så här, det betyder byt låt nu. Ett är att man nyper varandra så här på sidan när man har gjort något bra. Då nyper vi så här på sidan. Det är belöningen. Precis. Och sen har vi loopat så här. Så nyper i fläsket? Ja. Och bara, det där var bra. Så, ju mer fläsk, ju bättre. Ja. Jag har faktiskt blivit mindre med åren. Vi har nypt bort en del. Men det är på ett, alltså det är ju egentligen, det är ju nästan som party fixers, alltså det är eller alltså det ska ju bara skapa någon form för fest. Alltså jag skulle vilja säga att vi är ju liksom vi ställer till med en show. Ja. Vi har gjort musiken, vi har planerat hur allt ska se ut. Vi tajmar allting så att det är det vi är liksom så här showledare på något vis. Hur viktig är publiken uppe i det? Extremt, va? Det är allt i princip. Varför extremt? Eller vad bidrar de med? Det är ju inte trevligt att komma till en arena som står tom. Så att någonting gör de ju. Nej, men det är extremt viktigt. Jag tror att vi får väldigt mycket energi från publiken. Och det är väl därför genom åren så har man lärt sig hur det funkar. Och så bollar man fram och tillbaka på publiken. Det är alltid tråkigt att komma till någon publik som är tom.
Men publiken kan Själlös. verkligen ge en... Ja. Alltså, när det är 40 000 pers som går igång på en låt som man precis har gjort klart. Då, den energin man får är så rätt in i magen. Och det bara smäller till. Och man kan typ nästan börja gråta av publikens reaktion. Faktiskt. Det är så pass... Puff. Och på samma sätt när det är så här, helt stilla, kan man gråta andra sorters tårar. Er det ikke litt sånn når man holder tale, Tore? Det er vanligvis ikke 40 000 på mine uttalelser. Jeg kan ikke si parallellen. Men jeg har et spørsmål. Jeg har aldri vært på konsert. Jo, jeg har vært på noen konserter, men det var Mozart. Men jeg har sett på fjernsyn fra House-konserter. Og da er det så mye tåke og røyk. Er det en del av showet? Ja. Ja. Så du ser ikke hverandre, altså? Er det derfor jeg ser kvinner og menn danse hver for seg? Det må jo være et helvete. Folk vill inte synas när de dansar till vår musik, för att de gör så konstiga danser. Det er veldig mye det her at man står og vinker. Dere gjør også det. Det har blivit det. Det har blivit det luftpiano liksom. Så här, Ja. och lite så här. Det Ja, tror men jag noen ganger kommer så från... tenker jeg, hvis jeg ser på det, Kolla det en del av det dere har gjort, og da tenker jeg noen ganger står de der, og så vinker de med den ene hånden, og Kolla mail med den andre. Det kan jeg se. Det har faktiskt hänt. Det har hendt, Ja, ja. det har faktiskt hänt. Men det var 10 år sedan. Kanske. Jeg tenker på det livet dere lever nå. Dette har jo gått helt fantastisk bra. Dere er jo egentlig, selv om jeg vet dere skal ut på en avskjedstur, eller dere er på en avskjedstur nå, så er det høydepunktet i deres karriere. Dere har jo 3 separate karrierer også, som DJs. Hva slags liv lever det? Det er jo også 3 småbarnsfedre. Hva slags liv blir det av dette? Ja, det är ganska komplicerat ibland, men samtidigt så måste man se det ganska positivt att våra barn och våra familjer får ju resa och se ganska mycket av världen och göra andra saker som kanske inte pappa som jobbar på andra jobb får göra, kanske så. Som att det är ganska hårt ändå. Det är det ju. Man saknar ju hem. Det gör man. Men vi tar ju med oss våra familjer ganska mycket. Nu när barnen har blivit lite äldre och kan flyga också. Og pappa jobber med det her, liksom. Ja. Precis. Kjenner dere noen gang at dere gjør litt samme jobben som de store svenske dansebandene? Altså, jeg tenker at det er liksom 2012-versjonen av Sven Ingvars. Faktiskt jag undrar ibland, hur blir det när vi blir gamla? Kommer vi när vi är 60 år automatiskt lyssna på sån musik som gamla lyssnar på nu, som är den typen av dansbandsmusik? Eller kommer vi lyssna på den musiken som vi gör nu? Det vet jag inte. Om det blir så att vi lyssnar på den musiken vi gör nu, då blir vi ju dansbanden. Vi kommer förmodligen vara döva. Men annars är det bra. Annars blir vi som de dansbanden som... Förmodligen. Ja, men det behøver ikke være så dårlig. Nej, det är inte dåligt. Men jag bara undrar, när, liksom, om man blir äldre, byter man automatiskt musikstil då? Eller fortsätter man lyssna på det man lyssnade när man var ung? Ja, vi har jo en som er eldre her nå. Vi kan jo fråge. På vegne av alle eldre vil jeg si at vi lyssnar på det samme som da vi var unge. Bra! Ja, då, det gör då det. kommer vi Og lyssna det på... hva er det for deg, da? Ja, det er danseband, blant annet. Og ellers vil jeg ikke gå inn på de andre visene som vi hørte på. Men jeg synes det er fantastisk å høre igjen sanger og musikk fra da jeg var ung. Og så spør da ofte barnebarnet, hvorfor er jeg så begeistret for det? Og svaret er ganske enkelt. Da var jeg ung. Ja, det er så enkelt at det er en del av livet ditt. Precis. Ja. Lyssnar dere på house privat då? Om dere skal slappna av hemma? Jag försöker lyssna på allting. Allt från rock till pop till filmmusik till vad som helst. Ja, samma här. Så dere kunne lyssna på noen av hans? Absolut. Det er jo ikke noe, det er jo normale fyrer.
Okej, men dere skal altså legge av. Det har man forstått. Eller det vil si, det er ingen som forstår det. Men dere skal en gang det. Hva er planen? Det er en stor turné. Ja, vi har en jättestor världsturné nu. Och det är väl det som är planen just nu. Och sen? Sen får vi gå hem och sova och ha en semester. Men hva skal du gjøre etterpå? Hva er liksom tanken? Vi kommer väl alla fortsätta med våra solokarriärer och fortsätta göra musik som vanligt. Men er dere blitt uvenner, eller er det noen problem? Nej. Jag tror att det är ganska svårt att ha två familjer, så att säga. Det är två karriärer. Både Swedish House Mafia och våra individuella karriärer har liksom blivit större och större. Så att det var antingen eller lite grann, kände vi. Så vi kände väl så här att vi kanske åker ut nu och gör det här på riktigt som Swedish House Mafia och gör en sista singel och ge publiken det de har väntat på lite grann. Och sen så måste vi fokusera på individuella grejer också. Så man kan inte göra någonting halvdant. Man får göra 100% där, sen 100% där. Så, og hvem kommer til å gjøre best solokarriere av dere tre? Jag tror att det kommer vara du faktiskt. Men dere, alle tre fortsetter. Det er ingen som skal begynne å gjøre noe helt annet. Altså, Men det är det som är lite det sköna. Det är att Swedish House Mafia har blivit så stort så vi har alltid haft ett schema. Vi har alltid vetat vad vi ska göra nästa vecka, nästa månad. Så vi har alltid haft så här nästa. Och det sköna är nu lite att dra undan mattan under fötterna på oss och inte riktigt veta vad som händer. Och se vad vi gör då. Det er fantastisk å ha dere her i dag. Vi skal lyssna på Bruno Mars. Vi forstod at det hadde vært noen plan om noe samarbeid som ikke ble av. Vi var i LA för massa år sedan och då sprang han runt och var lite hetsig så där i studiohallen. Och så kom han in i studion och sa så här, vad är det här för någonting? Jag förstår inte vad det här är för musik. Men så gillade han någonting av det vi hade gjort och så sa han, kan ni sätta på micken? Jag vill spela in nu. Spelade han in 2 låtar och sen försvann han bara. Sen såg vi honom på TV 4 månader senare. Han dök upp och vann 3 Grammisar. Exakt, han dök upp och vann 3 Grammisar. Och sen, de låtarna är inte klara. Jag tror inte de kommer bli klara heller. Man vet aldrig. Man vet aldri. Vi skal i hvert fall få høre ham nå. Lykke til på deres avskjedsturné. Tack. Tack så hemskt mycket. Hvor lenge til Åteforeningen? De kommer igjen når noen samme generasjon har blitt eldre, og vi hører på musikken fra ungdommen. Nemlig, det er da. Så där ja. Da får vi the great reunion. Håper det er nå. betyr diskjockey, gjør det ikke det? Ja. Det er sånn som setter inn plater. Ja, det tror jeg jeg har glede av å gjøre. Da klarte vi i hvert fall å forklare det. Tusen takk til Torvald Stoltenberg, tusen takk til Swedish House Mafia, og god tur ut i verden videre.